välkommen till första intrycket. Och idag ska vi kolla på vad har vi haft nu som vi har det som stöd till micken. Yeah. Tjenare kungen! Jag har inte hört någonting om den nästan, förutom att det står att den har rätt bra recensioner. Så att, så vi får se om den verkligen är dålig. Detta är ju sån här specialavsnitt av första intrycket som framröstades på Patreon. Så det är inte helt säkert att vi kommer att göra en recension på den här filmen. Vi får se efter vi sett. Precis. Den kanske är skitkast, då får vi göra. Vill ni vara med och rösta fram nästa sån här film så kan ni sponsra på Patreon. Mm. Nu tar vi och går upp på möjligt. Yep. Och Kjell Bergqvist är med i filmen. Kan ju inte gå fel då. Alltså, jag letar fortfarande efter en film där Kjell Bergqvist bryr sig. Man har hört legender om att typ så här, Kjell Bergqvist han har varit med i bra filmer och typ så här, skådespelat bra. Vi har aldrig sett någon. Aldrig sett det verkligen. Nej. Punka fitta! Jävla äcklig! Han är inte ond egentligen. Han är bara väldigt, väldigt målmedveten. Precis, vad fan. En sån frisyr helt ute nu. Jag gjorde dig bara en tjänst. Okay? Spelar du med bandet eller? Nej, verkligen inte. Jag känner dem där. Skulle du gå ner och äta dem? Det är lite låtar som jag gör också. Det är verkligen så här. Skulle man slå upp 80-talet i en så här lexikon. Det här skulle vara det som kom fram alltså. Vem fan var det som gjorde det? Vad så kastar. Vem var det? Vem var det? Vem var det som kastade? Det var han. Din jävla punkhora! Vilka är det där? Ja, de hörde min demo och sa de att om jag flyttar till Göteborg så får jag skivkontrakt med en gång. Det kommer en singel till jul. Ja, min var Elus, New World Record. Ja, men det är inte sant. Min med så jävla bra. Nej, de är skitdåliga ju. Sailing away on a quest of a way. De är skitkassa, jag kan alla texterna. Ironisk på 14 nivåer. Mm, det är det verkligen. Det är post-ironiskt va? Yeah. Fucking sick. Hej, det är Abra. Abra? Är det fucking Pokémon eller så? Nej, det är Kadabra. Så här, filmen kommer att sluta med att den utvecklas till Alakazam. Yeah. Kan jag bo hos dig på då? För jag har syrran ovän om en grej. Ja, du kan ta med dessen på. Vem är det glögg i ugnen? Tar de glögg på tåget så är en snubbe som hade en termos med glögg. Satt och drack. Fucking legend alltså. Det ska vara ljudkänsla. Var jag än är. Nej, det är inte jag köpt. Eller jag var tvungen att köpa den för vi gjorde parodi på honom i gymnasiet. Fast jag har aldrig lyssnat på henne. Alltså, jag gillar inte Lundell. Autografen bara satt där eller? Det är en ironisk signatur. Jag sa till Ulf Lundell bara, signera den ironiskt. Hej då Uffe! Nu springer hon ner och hämtar. Du, ska vi starta band? Och det är väl klart vi ska. Och så är jag pojkvänner. Nej, alltså jag kommer bli deprimerad. Alla bra låtskrivare är skitdeppiga. Hon spelar bas i vårt första tjejpunkband, Svarta Ada. De var skitbra. Hur bra då? Det vet jag inte riktigt. De gav aldrig ut någonting. Fast de var skitbra. Ingen har hört den musik. Jävla lyckan. Det är verkligen så punk det kan bli va? Jag vägrar släppa musik. En väldigt lång rökpost där du. Men det spelar inte så stor roll. Vi drar av det på lönen sen. Jag tror vi har hittat filmen där Kjell Bergqvist brydde sig. Du borde skriva en låt om slavarna här på korfabriken. Du? Du har hört bommen på P3. De spelar demos där. Ska vi skicka in? Ja, vi spelar ut en del också. Började på botten va? Spelar på äldreboenden. Yeah. Så titeln refererar till att de kommer spela för kungen så. Det är så det slutar. Spelar din punkrock. Kungen bara, ni har min respekt. De sökte väl inte någon på synt ens. Så. Man får inte sänka standard. Någon som vill vara med i ett band överhuvudtaget. Liksom. Ta vem som. Kan du blockflöjt? Kom igen. Är det så att det är någon av er två som skulle kunna tänka er att stanna kvar en liten stund? Kanske ligga med mig lite grann? Alltså. Ändå en legitim fråga efter att han står en uppvisning. Precis, alltså, han var ju helt okej på bas va? Ja. Tänk på dem som gillar oss istället. Kan du skriva känner kungen på ryggen? Nej, nu måste de lägga ner. Ni vet folk vilka de är. Kommer en singel till jul? Vänta, ska ni släppa musik? Nej, då vill jag inte. Tappa all respekt för er nu alltså. Mm-hmm. Den här gruppen kallar sig tjenare. Nej, så länge är den inte så dålig. Det känns inte som recensionsmaterial. Alltså om man vill kan man säkert inte mycket problem. Ja. Den är ändå något sån här unik. Jo. För vad svensk skulle man i alla fall. Peter Case går och spelar. Ja. Det händer grejer hela tiden. Ja, är ju hittills inte jag så mycket att klaga på faktiskt. Ja, men kom in och vänta här. Alltså det har inte hänt någonting om du tror. Det är inte så...
Är rummet uthyrt eller kan man... Men du tyckte att jag skulle skriva en låt om korvfabriken? Jo, det är mina favoritlåtar, de som handlar om korvfabrik. Korvfabrik och att färga systemet, det är min livsfilosofi. Lundell då, vad tycker du om han? Han har väl gjort en del bra grejer. Är han ett geni för fan? Jag klarade mitt körkort, jag klarade det. Du klarade det? Ja, titta. Jävlar vad bra du är. Han har redan en flikven. Skulle jag ta en syntet jävla moderat piano? Ja, men vi kommer så fort vi kan. Bara en tjej som ringde på annonsen. Nej, hon kan inte spela med. På den. Fast det är lite punk, va? Spela ironiskt moderat piano, va? Hon har ju ett helt jävla piano. Ja, men vi ska inte ha någon synt där borta. Jag tror i slutet utav filmen så kommer de ha med både Ulf Lundell och en synt i bandet. Då. De får kompromissa. Precis. Du kanske inte kan ta instruktioner eftersom du är utvecklingsstörd. Fan har jag gjort dig! Jag bara snälla lugna dig. Men du som är så ärlig och vågar säga vad du tycker han är precis lika dum i huvudet som jag, men du vågar inte säga någonting. Nej, kolla vad ledsen Kjell blev. Du, för du fick fläcka på kläderna så kan jag ju alltid köpa nya åt dig. Jag tror inte att vi har riktigt samma smak, jag. Hörde att du gillar synt. Men vi skulle behöva en basist i vårt band, är du ledig? Nej, jag har inte tid egentligen, men jag skulle kunna hjälpa dig att komma igång. Det fanns synd om dem. Brudarna, för du bara sliter i bakgrunden och ingen bryr sig om dem överhuvudtaget. De borde bli kända istället. Jag gillar inte musiken, men han som drog sladdar, han gjorde väldigt skickligt. Far, Johnny vill att du följer med honom in på kontoret. Varför det? Jag bokar band och han känner skivbolagsfolk på nu. Så som att det var fiskmat. Här röker fiskmat, jag tycker det. Pratar inte så mycket nu. Jo. Jag antog att det här skulle hända. Nej, men han är skitäcklig, jag vet det. Varför skickar du iväg henne? Alltså jag vet att han är skitäcklig och kommer göra exakt det där, men... Working hazard, va? Hur gick det med dyckan då? Det blev inget. Men han har väl flickvän? Hon måste stå bredvid, hon blonda. Men det är Karin, han kyrra. Man får gå kvar här då. Precis, som bara springer därifrån. Jag tror att jag måste ju kolla på den igen. Försöka vara ännu mer kritisk när man kollar på den. Mm. Så försöka titta ännu mer grejer. Utan skådespelen är lite grann... Man ser igenom dem liksom. Att de är inte så, de är inte så punk egentligen, va? Ja, de borde vara det. Mm. Det känns inte så genuina. Ja. Men det är ändå, alltså det flyter på så pass bra. Och det är så pass bra liksom interplay mellan skådespelen. Att ändå man kör med det typ. Jo. Hej! Jag har bestämt mig nu. Det är det som jag tänker fånga i romanen. Vad handlar den om? Men det är en generationsroman ungefär. Heter hon Abra fortfarande, eller? Men i boken, du vill ju låna mitt namn. Ja. Adel! Och då skriver han en bok om dig. Rotvist. Hoppas han skriver en bok om mig också sen. Vill du höra en ny låt när jag inte här då? Ibland är det bara för mycket för mig. Så jag hatar när du gör det, Basse. Typ såhär, vi är käkar på något ställe och du bara drar fram din gitarr och börjar spela en låt om din korvfabrik som du jobbar på. Jag har fixat en spelning till oss på lördag. Kompis som är tv-producent som har en syrra som ska gifta sig. Då undrar jag en sak, är det någon som har bil? För det ligger en bit bort. Jag har inte en körkort. När får jag läsa din bok? Det är lite mer komplex än att bara skriva en låt. Mm. Han har inte skrivit ett ord antagligen. Nej, precis. Hur gammal är du? 22. Du ljuger. Okej, jag är 12. På ditt lägg står det att du är 19. Har du kollat i min plånbok? Jag skulle bara sno pengar. Nej, men... Ett gott råd. Släpp punken. Punken är död. Skivbolagen vill inte ha sånt. Skivbolagen vill ha nya grejer. Nej, men då lite jag med. Fast jag har ju en låt som är ny. Gloria, verkligen. Tack, gud vad kul. Alltså, men vänta lite nu. Är vi dansband nu plötsligt? Har vi blivit det? Har hon någonsin hört dansband? Det har liksom inte ens i. Är det hennes kille det där? Nej, hon bor hos honom bara. Men du vet, han är helt knäpp. Han skriver en bok om henne. Nej, det gör han inte. Skriver ingenting. Du, en liten konstig fråga kanske. Men tror du att du skulle kunna köra oss till en spelning på lördag? För vi har ingen bil någon av oss. Ja, det är inga problem. Okej, jag kanske inte ska störa mer då. Isa, du vill inte säga någonting till Millan. Det blir lite levande musik. Till orkestern Molly Wants to Dance. Nej, det här var ju för jävla dåligt. Vi vill ju ha ett punkband. Precis. Kan ni inte spela någonting man känner igen? Johnny B. Goode då? Ja, men den borde vi kunna, eller? Bra, bra, bra. Då tar jag den. Flytta på den. Moderat! Titta, det var ju några som gillade i alla fall. Vi ska åka nu. Ja, vi kommer. Stanna, jag måste bli... Men lilla gubben, du tror att du är punk, men du är bara en efterliten jävla hemmafru som är utklädd till punkare. Välkommen till gonorréklubben, hon har krullat 2000 roddare. Vänta nu, jag sov hos henne. Ja, inget mer. Så vi är ihop du och jag, det har jag inte märkt. Jag heter Leif Gustafsson, kommer från ABF och stiftelsen Kvinnor och Kan. Tänkte kolla lite på den studiecirkeln. Från sekund. Hade pappan i festivalen.
I papperna står det att ni ska vara 8 man i bandet. Ni är bara 3 vid de andra. Ja, just det. Men de är sjuka, de andra. Magsjuka. Ja, blåsektionen då? Ja, precis. Och trommisen också. Inte så. Vi har 4 så här tromboner. De bara står där, de gör ingenting. Men nej. De är ju där för att ABF ska bli nöjda. Grejen är, vi är ju, alltså officiellt, så är vi ju 8 stycken i Montefiore. Ja, för att ABF ska bli nöjda. Nu tar han fram sin ABF-latchelajban-låda. Okej, okay, alltså, lägg in en saxofon i vad som helst. Ja, jag är on board, det blir alltså. Men visst vill om att vi spelar Peros ikväll? Nej, hon svarar ju inte när jag ringer. Men jag vill inte vara med, jag bara fattar det. Men ring dem så kanske du får din singel till jul. Sen har bara läget där. Vi kan väl tro på det. I och för sig, vem fan vill ha en signerad Ulf Lundell-skiva? Boom, boom, boom. Ronny, har du lagt dit den här? Ja, men Ronny, du hade inte lagt. Jag kan inte, det går inte. Vadå, du kan inte bara gå, det här är min sista chans. Ja, nej, alltså det är svårt att komma på någonting att säga. För att den är inte dålig. Jag har inte sett någon svensk film som gör den här typen av grej tidigare. Det har ju kommit en liknande senare. Den här, vad heter den? Vi är bäst, eller vad heter den? Den här Lucas Moodysson-filmen. Som också typ så handlar om punk, något punkband, tror jag. Ja. Jag har inte sett den, så jag vet inte 100%. Men, ja. Så det har väl gjorts efter detta, men jag har inte sett någon liknande tidigare. Millan, du är på R-rolls. Det är intressant hur de har, de här två konserterna vi har sett nu, bröllopet och denna, så har de låtar redo som vi typ knappt har sett dem spela tidigare, typ så här övat på. Det är intressant att de bara har så här låtar att plocka fram. Precis. Dock, jag tror denna har vi kanske sett dem spela tidigare, men den på bröllopet har vi definitivt inte sett dem spela tidigare, så det var bara något som de plockade fram till. Det var Tjenare kungen. Det var inte så dålig. Faktiskt inte. Det var mycket bättre än jag trodde den skulle vara. Jag trodde den skulle vara mer så här typ han är med hårstil, att man skulle hata karaktären och ta sig in och pretentiösa. Ja, men alltså, det var ändå likable faktiskt. Storyn var ju lite förutsägbar, får man ändå säga. Ja, det är ju... det var inga överraskningar. Nej. Typ någonsin. Men, men sen tyckte jag ändå karaktärerna och det runt omkring var så pass bra och underhållande att det gick att se förbi att den var så förutsägbar. Och det är bra när en film lyckas med det. För annars finns ju alltid en risk att när en film är förutsägbar så liksom så här överskuggar det allt annat. Man sitter bara, jag vet precis hur det här kommer att sluta, fuck it. Mm. Men nu, man tänkte inte på det så mycket under filmen. Nej, faktiskt inte. Jag tror så här innan, men det är ingen film man skulle liksom aktivt leta upp för att kolla på. Det är inte så bra att man liksom verkligen måste ha sett den liksom. Nej, precis. Jag skulle inte säga att jag kan rekommendera folk att söka upp och kolla på den. Men det är inte slösar in med tid att kolla på den samtidigt. Nej. Det är liksom, 90 minuter om man inte ångrar att man funderar på en film. Jo. Så det blir nog ingen recension. Nej. Vi gör så här, varje månad så har vi en omröstning på Patreon om vilken film vi ska se i nästa så här specialavsnitt. Och vill du vara med och rösta fram dem så kan ni spana in vår Patreon-sida. Skriver in en länk i beskrivningen nedan. Nedanför. Ja. Så det var allt för idag. Nu ska vi filma till recension. Ja. Hejdå. Hejdå.